Hej! Jag heter Joel och jag är chefredaktör på Surfa.se. I den här videon ska jag prata om de absolut bästa och billigaste telefonerna som du kan köpa idag. Svenska Smartphoneguiden är Sveriges största kontinuerligt uppdaterande och jämförande test av smartphones. Vi har testat mer än 45 olika modeller och vi testar nästan alla nya telefoner som kommer ut på marknaden idag. Vi har koll på alla telefoner som finns där ute, och vi har rekommendationer för alla typer av användare. Om du är någon som letar efter en mobil som inte kostar så mycket, så har vi ett flertal bra rekommendationer för dig. I den här videon kommer vi som sagt prata om de absolut bästa. Vi börjar med en telefon som kostar under 4000 000 kronor och som då har utmärkelsen ”Bäst under 4000 000 kronor” i Svenska Smartphoneguiden. Detta är Samsung Galaxy A5 2016. Det bästa med den här telefonen är att den har en bra skärm en bra fingeravtrycksläsare, att den har ganska tunna ramar så att den är ganska kompakt och liten och att den ändå har ganska lång batteritid. Det sämsta med den är att den bara har 16 GB lagringsutrymme, att högtalaren är lite sådär, att mjukvaran är lite gammal och att den baksidan som den har, som är gjord av glas, är lite skör. Vad du får när du köper den är ändå en telefon som är riktigt bra på många olika sätt och som helt enkelt är den absolut bästa smartphone du kan köpa under 4000 000 kronor idag. Nu vidare till ett prissegment lägre, under 3 000 kronor. Om du vill betala ytterligare lite eller mindre, så rekommenderar vi den här. Detta är Lenovo Moto G4 Plus. Den här telefonen har en ljusstark skärm, dubbla simkortsläsare, en riktigt bra kamera och riktigt bra mjukvara. Nackdelarna med den är att den saknar helt stöd för så kallad NFC-teknik. Att den är ganska stor och klumpig tack vare stora ramar runt skärmen och att de fysiska knapparna är lite svåra att använda, för att de är lite svåra att veta när man har tryckt ner dem eller inte. Detta är trots allt den smartphone i Sverige som kostar minst och som har en bra fingeravtrycksläsare och som fungerar på många sätt nästan lika bra som många dyrare telefoner. Detta är anledningen till att den här telefonen som bara kostar 2500 500 kronor ändå har en stark rekommendation från oss på Surfa. Om du vill betala lika lite som du gör för Lenovo Moto G4 Plus, men inte vill ha en så stor telefon, så rekommenderar vi Samsung Galaxy A3 2016. Detta är en telefon som är riktigt liten och kompakt, men som ändå har en bra batteritid, bra byggkvalitet och som erbjuder microsd kortslagring Nackdelarna med den är att den har en ganska skör baksida, en ganska långsam processor, och att den inte har något stöd för wifi över 5 GHz-bandet. Trots det finns det ingen annan smartphone i Sverige idag som erbjuder lika mycket i ett så litet och kompakt format för ett så lågt pris. Till sist vill vi rekommendera Motorola Moto G3. Leta efter LTE 16 GB-modellen av den här telefonen och du har hittat en riktigt bra mobiltelefon för ett riktigt lågt pris. Den här telefonen kostar under 2000 kronor, men fungerar ändå riktigt bra. Visst kan den inte konkurrera med de dyrare telefonerna, men det säger sig självt. Det här är ändå en av de absolut bästa telefonerna i sin prisklass, trots att den är mer än ett år gammal. Och det där var Sveriges absolut bästa budgetmobiler just nu. Om du vill läsa mer om de här olika modellerna kan du bara gå till surfa.se och klicka på Smartphoneguiden. Där hittar du alla tester vi har gjort och fler rekommendationer från oss. Följ oss gärna på Facebook och prenumerera på YouTube för att se fler videos från oss. Och välkommen tillbaka till surfa.se för fler tester, nyheter och tips.